Ja, hej och välkomna till ännu en film i mina reseäventyr. Det blev inte ända ner till Grekland och Bulgarien för att det var egentligen meningen att det skulle åka i maj. Men på grund av covid och allt möjligt så sköt jag på resan till augusti och jag förstod det ganska fort att jag fick åka norr upp lite tidigare. Får köra motorcykel i 40 plus eller mer än det faktiskt. 42 var det där nere. Det är ganska påfrestande. Så jag åkte norr över istället. Åkte ner till Balkan och upp vidare via Ungern och Polen. Nästa år, eller detta år, 2022, så blir det förhoppningsvis en tur till Turkiet. Som jag också ska filma och lägga ut. Så hoppas ni får en liten försmak på den stora turen 2022 i maj. Så, välkomna och ha det bra! Ner mot, ja, lite sakta mot splitter i alla fall. Och så ska jag sitta på campingplatsen, ska jag slå mig lite ro där ett par dagar tänkte jag. För det är ganska slitsamt att packa upp och packa ner hela tiden. Så jag ska hitta en fin campingplats och slå mig lite ro ett par dagar. Och ta hand om mig själv lite och så ska jag lägga upp en rutt. Och så har jag bokat om några resor också, en båtresa. Det är ju jäkla varmt där nere i Grekland. Så jag har bokat av den. Det får vi se om jag får några pengar, men det får jag väl inte. Men det är skitsamma. Ja, men vi säger så länge. Ha det bra. Här är min motorcykel. Det är en M800, eller VZ800 som den heter i Europa. Det är 2015 års modell. Så ser den ut. Här har jag packning. Med lite dator och lite skrivare och lite sån, eller print, eller vad heter det, PC. Och lite kläder här, i den boxen här. Och sen, här hade jag tältet och alltihopa. Men det har jag lämnat i min stuga på Öland. För att nu tänkte jag fortsätta och bara ta lite ro. Och bo på ett sånt billigt hotell kanske. Vi får se vad det blir. Ja, men så kanske ni undrar så här. Varför kör han omkring i en C800 när han kan köra touringcyklar och BMW R1200 och R800 och Transalp och allt vad det finns? Ja, jag trivs ganska bra med den här cykeln faktiskt. Jag gör det. Den har vad som trängs. Lättkörd. Lättanvänd. Här har jag en Sumo Garmin 595. Väldigt bra. Här, en kopp. Kan man lägga mobilen i. Och så har jag dragit upp ström här så jag kan ladda här. Och så har jag här bak också så jag kan ladda dronare eller drönare alltihopa. Så ligger här en kontaktpunkt här som jag kan. Och så här har jag en kontaktpunkt som man kan köra ut kameran bakifrån om man vill det. Så väldigt lätt att göra med. Väldigt lätt ställt. Kardan ligger fint på vägen. Så, ja, det går väl grejt. Men nu är jag frisk. Och nu ska jag fortsätta min färd. Ja, jag kommer inte till Bulgarien. På grund av värmen, men det får vi ta nästa gång, så det är inga problem. Vi åker andra turer istället. Och så här har jag uppe ett hjälmfäste. Uppe på hjälmen. Väldigt fiffigt. Det enda nackdelen med den här cykeln är att den har bara enkla skivor. Enkel skiva där. Och tromroms där bak. Det är det jag saknar mest på den här cykeln. Lite mer stabila bromsar. Men det funkar ändå.
trots allt. Så 2015 års modell är det i alla fall. Så, ja, vi går vidare. Ja, de var inte speciellt serviceinriktade på Innsbruck hårdbrandestation. Jag fick bära allt bagaget själv, jag hade ingen vagn och jag var gått 3 gånger. Och så sa de, you can't leave your luggage unattended for a second. Men ingen ville hjälpa mig. Men, det gick ju bara för slut. Jag fick hjälp av någon som var på tåget. Servicemännen på tågstationen ville inte hjälpa mig. Konduktören ville inte hjälpa mig. Så, nej. Det var inte service på Innsbruck hårdbrandestation, det är väl inte den bästa. Men det gick ju bara till slut. Och nu är jag uppe och kör någonstans i bergen. Syd om Innsbruck. Småväja, sen på Timväja. Jag ska väl köra cirka 25 mil idag. Och sen är jag framme i Verona i andra gång på eftermiddagen. Slå upp ett tält och ta det med ro och lägga lite planer. Jag får se hur det blir med den här båten här till Grekland. Jag ska bestämma mig ikväll om det. Men det går ju bra än så länge. Ja, so far so good. Are you going a long way? We travel to Venice. Oh. And you? I don't know. Just driving around. Maybe what? Just driving around. Yeah, I go to maybe to Greece. Greece. Maybe it's too hot. Okay, yeah. I heard it's burning there. I don't know. Maybe I go Slovenia and then Bosnia and Croatia and around there. Yeah. How long is your trip? Yeah. How long is your trip? 4 weeks. 4 weeks? 3.5, 4 weeks. Yeah. Cool, cool. Just alone, or? Yeah. And where do you sleep? In a tent. Tent? Or hotel. Yeah. If it rains. Much cheaper. Ja, nu kör vi ner i Sverige mot Mostar här. Mostar, kolla.
lite svalare nu, lite längre fram på eftermiddagen. Så det är uthärligt i alla fall. Förut outhärligt, nu uthärligt. Jag är framme i Sarajevo om en halvtimme, tror jag. Men nu är det ner mot Mostar. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little, and we keep track of time, being so serious idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up. I'm not gonna wake up. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. But I'm not gonna wake up, wake up. Don't wake up, wake up. Ja, det är ganska fascinerande det här. I på Facebook så har de satt igång en kedja. Och de har hittat min packväska och de har jobbat hårt för att finna ut var jag befinner mig. Så nu är jag upp en dejt i en bikers, i en grupp där, som jag ska träffa om 3 timmar. Och det är ungefär 2 timmar så jag till dit. Jag ska bara äta lite frukost, lite yoghurt och någon pålägg som jag inte vet vad det är. Och lite bröd. Det ska jag räcka i med. Och sen ska jag åka till Jablanica. Och ja, det här det är, jag förstår det, väldigt dystert. Men nu är det väldigt positivt igen. Vi bärkis, vi ställer upp för varann. Ja, så jag ska bjuda honom på en drink. Och så ska jag ge honom lite fickpengar. Det ska jag. Men nu ska jag äta frukost, sen ska jag dra. Så ses vi sen om en stund. Jag har väl ingen batteri till den här heller. Så att batteriet är väl slut på den här kameran. Men vi hörs sen. Hej då! Ja, idag är det den 22 augusti. Det är söndag. Klockan är 5:30 någonting. Jag ska snart gå ut och äta. Idag steg jag upp klockan 10 och satte mig på cykeln och var i Jablanica.
Och jag hade en avtal där med en herre som heter Marco. Mirso heter han. Träffades på en ett café där. Och sen hade han med sig min tankväska. Som ligger här. Allting är med i värdehandlingar, actionkamera, pass. Allting är som det ska. Och de har jobbat hårt för det här. Den som kontaktade mig först var en moderator i en grupp som kör Tet Road. Alltså gamla nedlagda järnvägsvägar och sådana här krångliga stigar på offroad-cyklar. Runt om i Skandinavien och överallt. Det är ju inte sådana vägar jag kör direkt. Men i alla fall så har de sett mig där. Eller de hade sett mig där. Han som fick tag i väskan hade en god vän som var polis. Han tog kontakt med polisen i Sverige. De blev ännu mer förtvivlade. De fick reda på att jag bodde utomlands. Och då hade de försökt att ringa svenska ambassaden. Sen hade de försökt att söka upp mig på Facebook. Och fick tag på mig där. Och sen sände de en melding till mig klockan 00:30 igår på natten. Och sa, är det du som har tappat en tankväska? Ja, det kan du ge dig på, skrev jag. Och du har jag hämtat idag och där finns allting finns kvar. Pass, actionkamera, värdehandlingar, alltihop är kvar. Och kameran, den ligger här, eller väskan ligger här. Ligger här, alla papper är med. Försäkringsavtal, coronavaccin, pass, batterier, kamera, kablar, ja, till och med tandborsten är kvar, laddare, allting är som det ska. Och dessutom så tog de kontakt med en gång till och frågade, är det säkert att allting är kvar i vägen? Ja, det finns kvar alltihopa som det ska vara. Så allting är som det ska och jag erbjuder mig att ge dem fickpengar eller hittar det, men hoppsade på det, men det vill de inte ha heller faktiskt. nere i receptionen här så träffade jag en kanadensare som när fick reda på det här spritsa rykten här att jag hade förlorat min värdehandling, så hade han börjat att be till Gud. Ja, han höll på där receptionen med sina böner. Och när jag kom tillbaka med väskan så var han överlycklig för att sina böner hade gått igenom då. Jag vet inte riktigt om man tror på det där, men det var lite kul i alla fall. From Canada, yes. Och jag berättade för honom vad som är skillnad mellan en amerikan och en kanadensare. Jo, en kanadensare är en amerikan utan vapen och med hälsoförsäkring, så jag då. Det tyckte han var väldigt roligt. So I could